Ja men sådär. Nu är det packat och klart. Kollat lufttrycket och jag tror jag kollar mest. Så nu bär det av till Norge. Det blir väl 1,5-2 veckor däremellan vi är borta. Så att ja, 30 grader varmt. Alldeles för varmt för att köra egentligen, men här blir ett avtryck i asfalten. Så jävla varmt är det. 39,5. Det bär av till Norge. Första anhalt är väl Östersund, där i krokarna. Men du, då kommer vi in i Norsjö. Här har vi tänkt ta och käka. Jag har bara 110 mil än så länge. Eller sen jag for hemifrån i alla fall. Jag har 33,5 på termometern nu. Jag vet inte, vad har du på den? Kan det vara en 300? Det blir som den här vanliga. Ja, men runt ish 350 mil. Alltså det är ju vad rutten handlar om. Men nu kanske det blir lite mer. Nu kanske det blir 360-370 i och med att vi tar. Nu kanske det hamnar till och med på 400 om vi ska ta väg 17 hem upp till Sandströmmen. Och då är det inte omöjligt att hamna på närmare 400. Ska vi se här. Nu tog vi en checkpoint där. Nu ska vi se om man 159,5 mil. Vi säger 160 mil ner till Lysnebotten har vi kvar att köra. Första natten vart en tältnatt. Ja, men nu första punktering som vi har haft på våra resor. Ja. Vi fick till och med i en slang som vi kunde köpa privat. Så att nu ska vi bara kränga på den där slangen i däcket. Vi hade ju pyspunkar på framdäcket, så tanken var ju att vi skulle ta oss till Östersund. Dit var det 7-8 mil, så vi var ju tvungna att stanna varje mil och pumpa däcket minst. Men jag tror vi hann bara andra pumpningen. Då stannade en engelsman och frågade om vi behövde hjälp. Och han hade ju en slang. Och i samma veva så stannade en annan kille med en pickup och frågade också om vi behövde hjälp. Ja, så vi behöver en slang. Ja, men han hade också en slang. Så då sa vi till engelsman att behåll din slang. Du kanske behöver den framledes på din resa. Det är ju enklare för han som bor här att skaffa en ny slang. Så att då sa han som bodde där i byn och sa att kör fram 50 meter. Jag har verkstaden där på
vänster sida, så då fixar vi det här. Det är ju i sådana här tillfällen man upptäcker hur hjälpsamma folk i motorcykelbranschen är. För han som körde pickuppen, han sa ju till oss, ja som ni förstår så kör jag också motorcykel. Ja, vi började misstänka det. Ja, sa han, hade jag inte kört motorcykel då hade jag aldrig stannat, och sen skrattade han. På de här. Det är inga små horn. Ja, inte så stora. Ja, ibland får man ju rätt fina boende för 900 spänn. Och jag har till och med en uteplats här. Jämfört med tältnatten förra natten, så då var ju det här en rejäl standardhöjning. Och det här boendet hittade vi i Funäsdalen. Men nu då lämnar vi Funäsdalen och kör mot Norge. Ja, det är väl trafikerat här i Funäsdalen. Men det är ju en äkta fjällby det här också, så att OK längst bort i byn, sa de. Där kan du slänga våra glasflaskor. Naturligtvis har vi druckit något kalla igår kväll, så att... Ja, men då har vi gränsen här. Norge. Och sträcken vart gul då. Här kanske man måste hålla hastigheten också. De tar väl, fartkameran tar väl hojar här då. De skjuter bakifrån de jävlarna. Eller de tar kort bakifrån, rättare det sagt. 12 customs. Ja, vi har ingenting att tulla igenom. Jag har en yoghurt med mig, det beror på om man räknar, så jag tror inte. Ja, man vet aldrig. Man har blivit förvånad för. Det är ett stråk som ska passera typ här, där vi befinner oss just nu med regn. Så att, men sen när vi kom mot Lom och det här, då ser det bättre ut. Så att vi är på ett dåligt... Vi är på en fel plats, fel tidpunkt när det gäller regn. Ja, precis. Ja, det är inte så ofta man får vara med om det. Hålla ut lite grann här. Ja, jag tror fan jag måste sätta på det här. Jag trodde att antispinnen skulle vara tillräckligt avslagen. Jag får nog slå av det helt och hållet. Ja, det var ju det. Det är ju därför han reagerar. Annars brukar jag ju tillåta att det spinner lite grann. Jaha.
ska jag ta när jag är på vägen ner, tror jag. Ja, hur är de här? Det är klart det är bra de där finns. Utböjningarna. Det är det. Ja, det är det. Ja, jävlar. Det här var ju lite det är lite halvknepet när de är sådär snäva. Ja, dessutom det. Man får inte riktigt grepp man vill ha. Jag hörde bara att det mullrade. Det var grovt här då. Det var ingen finkammad grusväg. Här går det att köra däremot. Ja, men du, då var vi här. Jajamän. Ja, men då lite grann. Periodvis. Det är lite regnmoln i vägen, men... Ja. Det var ju det. Det här vägyvel på det här hade ju en skada. Ja, precis. Jag får ganska bra känsla med GoPro-kameran. Fördelen med 360 är att man kan vinkla åt vad håll man vill i efterhand.